Anna Brolin läcker detaljer om TV4-inspelningen. Nu visar Anna Brolin upp detaljerna från Farmen, som inte syns i rutan. Anna Brolin lyser starkt på TV4:s himmel av programledare. Anna Brolins karriär. Redan 2008 blev hon ett med Sverige och förknippades snabbt med kanalens sportsändningar, något hon däremot ägnat mindre tid åt på senare år. Istället har hon tagit sig an programledarroller för andra program, såsom Big Gestlösser och Efter Fem. För inte så många år sedan fick hon också äran att ratta reality-programmet Farmen. Det är också det programmet hon nu är högaktuell med. Inspelningarna av Farmen igång. I veckan var det nämligen dags för inspelningen att dra igång. I vanlig ordning beger sig deltagarna till gården Norra Brandstop i de småländska skogarna. Och allt tyder på att programmet fortsätter som det brukar, med Hans Vincent som Anna Brolins sidekick och deltagarens mentor. Tillbaka på landsvägarna i Farmenland. Och nu är vi igång och jag kan nog lova att det blir en otrolig sommar att få följa just det här gänget. Ett mycket gott första intryck kan avslöjas och nu är jag sjukt spänd på hur allt kommer utveckla sig. Och hallå, att få göra entré i den här sommardrömmen är ju en dröm i sig, skriver Anna Brolin på Instagram. Hans Vincent visar upp kulisserna. Och Anna är glad, trots att arbetet inte är så glammigt. På Instagram visar även Hans Vincent upp barackerna som agerar tillfälliga bostäder under inspelningen. Dessutom ligger barackerna nära en militärbas som under produktionen av Farmen är i full rulle med militära övningar.